Så, då var det dags för ett nytt snack mellan Rickard och Krille. Och vi ska titta på V75 som går till helgen på Åby, din favoritbana. Hur lägger Krille? Jag är lugnt, ja precis. Favoritbanan igen här. De kör ikväll också. Ja. V64, jag har precis lämnat in den raden. DD1, Johan Untersteiner, Nabio, jag vet inte riktigt hur. Det är dagens spik för de som ska spela ikväll redan på Åby. Okej. Det är tydligen skor på. Och på många hästar, jag vet att Flemming Jensen då som är, man kan säga favorit eller en barfota mannen nummer ett i Sverige. Han har skor på hästarna ikväll på Åby, hårt tydligen. Så, och nyår, kolla vädret lördag morgon. Hård bana, då är de rädda om fötterna. Just det. Så att det är inte omöjligt att de sätter på lite skor framåt helgen här. Jag har inte kollat om det ska bli kallt eller varmt, jag vet ja, inte. Det är ju ja, Åby, det är Göteborg. Man ska hålla koll på det där för att det kan ha stor inverkan på det hela. Kan man säga någonting generellt om några särskilda hästar? Säg att alla drar på sig skor då. Är det någonting särskilt? Nej, nu tävlar ju de flesta hästarna barfota. Det är ju väldigt sällsynt. Men till exempel just han jag sa då, Flemming Jensen, Åke Svanstedt var en likadan. De är ju kända för att ha förkärlek och plocka av skorna. Åke var väl föregångare på det här. Han rev skor i stort sett på varenda häst han startade. Ja, men det går ju fortare. Men resultatet är också att hästen kanske slits lite hårdare, va? Ja, som jag sa där, på Åby kväll är Flemming Jensen stor favorit i dagens dubbel 1 med alla ham och bokor. Anmäld med skor. Ja. Nej, bort med den. Ja. Då väljer jag att spika en annan istället som jag inte tror är särskilt beroende av den där varianten. Utan... Ja, just det. Så är det. Okej, men vi kör på Vi kör på lördag i alla fall. Ja. Vi börjar med vårt vanliga lilla system som vi kallar det. Ska jag lägga upp dem här då? Jag kan säga det också. Vi pratade lite innan här att vi har, i och med att det är alltid varje år är lite extra uppesittarkväll dagen innan julafton på travet. Ja, så de tävlar. Nu ska vi se. Tisdag kväll Gävle. Sen är det obligatoriskt annan dag. Det borde bli fredag, va? Ja. Sen är det väl en V7 sen igen. På lördagen. Nej, det vet jag sjutton. Jag har märkt den en till. Nej, det låter tajt. Det hinner vi ju inte duscha. Nej, jag är inte säker, men det är tajt med V7 här. Och ja, för de som inte har något att göra. Vi kör en variant måndag eller tisdag inför uppesittarkvällen. Jag tycker den är jättetrevlig, den V7-an. Ja, det brukar bli bra omsättning på den också, eller hur? Ja, brukar det vara. Folk, sen Loket slutar på bingolott och så boykottar ju folk det där. Och då kan vi väl säga då att årets julklapp från oss här då, det är antingen ett system som vi sitter ihop eller ett pinracer-abonnemang kanske. Ja, någon variant där. Precis. Jag har suttit och lekt med den här pinracen här lite grann när jag varit ledig i julstöket. Helt fantastiskt verktyg. Ja, för de som inte har något att göra i jul eller ensam eller vad det nu än är, då sätter du och lek. Ja, vi sa ju det också att ganska ofta så spelar man ju tillsammans i gäng, arbetsplatsen eller kompisar. Och den då som gör systemet, istället för att hysta in en, man kan ju ta en Harry Boy om man vill, men istället gå in och lära sig det här systemet lite grann så kan man ju sätta ihop ett bättre system. Ja, precis. Det är självklart. Så är det ju. Ja. Men det är roligare att göra systemet själv än att en Harry Boy-gubbe ska göra det. Ja, självklart. Är det något särskilt annars som vi har att reflektera över förra omgången, eller? Nej. Jag tycker synd om de som prickar raden rätt och sen får de alltså inte ens 10 000 höjdesrullvärdet in precis där loppet på favoriten där. Ja, det blir väl ändring framöver. Vi ska inte älta det där. Nej. Men det är tre omgångar kvar. Men då ska det vara tre ensamma vinnare här då för att det ska höja snittet. Men sen jag började spela så är det den lägsta snittutdelningen jag någonsin upplevt det här året. Och det gäller nästan, ska vi säga, är det hela året? Ja, sommaren var ju jättelåg. Söndagen i Elitloppet var det över 1 miljon. Annars så, och sen var det väl någon som ensam en gång. Men resterande omgångar har ju varit... väldigt, väldigt låg utdelning. Men dyrt år för mig. Ja, det blir ju det. Ja. Då kör vi. Ja, precis. Vi har silverdivisionen försök 1 här. Mm. Första loppet på lördag på Åby. Vad har vi där? Dela skärmen, va? Ja, men du kan väl vänta en sekund. Ska vi se. Gör vi sådär. Så kan du dela skärmen. Så kan vi se hur du har gjort det. Då ska vi se. Vad la jag den där? Där har vi den. Någonting sånt där, va? Det där ser jag. Mm. Ja, precis. Silverdivisionen här. Till meeting 1 är det ju då. Just till det. Nästa år någon gång i februari. Och jätteintressant häst kommer ut i Untersteiners regi här.
en riktig skjutare som inte Ludde fick riktig ordning på. Han har ändå tjänat 1 miljon på 32 starter och har varit runt 20 gånger på platsen, så visst. Det måste ju göra, han blir säkert favorit. Ja, han är väl knappt favorit nu. Ja, han tar då inte ut den om den inte är i ordning. Nej. Om Unterstein har ett lika bra år nästa år, då kommer den här bli trefaldig miljonär. Okay. Det är bomb. Ja, det tror jag. Så det är klart första häst, absolut. Det tycker jag. Hade det inte funnits en så stor favorit i gulddivisionen, då hade jag faktiskt valt att chansspika den här. Ja. Men 6-2-5, 7-1. Sjuan är nog lite lyxsträck, men om det skulle bli lite för hög fart första varvet här, då, den är stark. Så kör vi på den. Lopp 2, klass 2 försöket här. Familjen gör upp om det igen. Jag väljer att spika, vad myntar man uttrycker, rygg, ledan och slut. Ja. Fyran brakar nog till ledning här rätt omgående, det tror jag. Framförallt nu när tvåan strök. Så han, men ettan är precis lika snabb. Och han har lärt sig Åby Johan. Det är bara att släppa ledningen snällt och fint och så spida förbi den med loppet. Det behöver inte vara så svårt. Påverkar det någonting att det är pappa som sitter och kör fyra? Ja, det har vi pratat om förut. Så det... ja, vi kan säga så här. Vi kan säga att de där två, den är 47% på min lapp och 18% på Johan. Och de är ungefär lika stora. Lika bra, lika duktiga tränare, lika duktiga kuskar och ryggledaren. Det har vi ju sett förut. Nu är det ju inte alldeles lätt att spira förbi en längd här på upploppet. Men som sagt, tre gånger, nästan dubbla sträcken då. Mer än dubbla sträcken. Det är klart jag går på ettan, självfallet. Ja. Är det någonting, har det någon betydelse förresten att det är dubbel open stretch? För det är det väl på Åby nu fortfarande? Ja, det är klart att det har, men jag kan inte riktigt. Det är ju åttan, min tanke är ju här att åttan ska sätta lite fart på. Ludde offensiv. Ja. Att han sätter lite fart på loppet här utan utvändigt om fotoboy och gasar rakt framåt. Ja. Det skulle ju gynna ettan ännu mera. Mm. Men om du frågar om det är någon skillnad. Ja, då är så som jag resonerar då. Hade det inte varit Johan Untersteiner som hade kört ettan och fyran får ledning och får en småhet luft i Colgini utvändigt. Ja, han hade säkert släppt ledningen då för Peter och försökt ta honom på open stretch. Men gör han det, då hamnar ju Johan i maskin så att säga. Långt, tredje invändigt någonstans. Och det är inte lika roligt. Nej. Så han tar nog emot Ludde där, det hoppas vi på. Full rulle ska vi ha. Ja, det låter bra. Och vi har spik igen i tredje, säger jag. Ja, tyvärr. 8 anmälda. Jag ska inte förvåna om det kommer någon strykning här också. Det är ju väldigt trist här. Jag är det tredje raka gulddivisionen. Nu förlorar jag för sig Nahar. Det här är ju en amerikansk häst som har kommit då, som Ray har tagit in. Och de många amerikaner är ju vässelsnabba ut bakom bilen. Det är säkert den här också. Jag tror inte Örjan behöver ladda särskilt hårt, utan han får nog glida till ledning efter ett tag. Och jag såg det här loppet på Solvalla, jag gick in och tittade efteråt här. Det var väl några steg han avväpnade dem där på. Ja. Jag gillar inte sådana här, men 8 som startar och jag reste med dig ju där, att anledningen till att han gick ut redan här, det var ju just att Örjan är upptagen nästa helg, så att då väljer han att starta den igen. Kan man säga så här, om det är en amerikansk häst, kan den påverkas mer än de övriga hästarna ifall det blir snö och sådär? Det kan jag. Den är ju kanadensare den här, så att den kan kyla också. Ja, de är väl vana vid snö. Men jag tror inte det. Han det där spelar nog ingen roll. Jag tror att, tyvärr så tror jag att han vinner den här omgången. Ja. Nothing, och då kör vi spiken där helt enkelt. Vi kör den som spik. På det här lilla systemet. Ja, jag tänkte säga det. Och ni är en brakfavorit från familjen här, Unterstein, i lärlingsloppet med Frank Nilsson. Och det där har vi pratat om förut. Han borde inte heller få vara lärling, men nu är han det. Startsnabb, spår 1. Luktar ledning. Verkar vara en barfota häst. 2 raka för Peter med utan dojer. Det är bara att titta på vädret här på lördag, men den ska garderas. Nu får det vara nog med de här. Så många man kan, tycker jag. Jag har tagit 1, 3, 9, 4, 2, 5, 10. Ja. Har jag tagit det här loppet.
Ja, det ska väl vara skapligt. Nu ska vi se, infriande chans då är ju en grej som står på... Och då kommer det upp 82% där på, enligt Pinraces ranking. På vilken då? Om du, man kollar ut till höger där så står det infriande chans längst ut till höger bredvid. Ja, detta. Precis. Jag har ju det, men det går ju på de... Jag har 1, 2, 3, 4, 7 av 12 hästar och så är biskop, så att, ja, visst. Han kan väl vinna, men ja... Det finns några sådana här inom omgång, här omgången med för, alldeles för bra spår tyvärr. Så att, det är inte alldeles säkert att dra iväg utdelning. Men det är Åby. Ja. Ja. Där vet vi att det kan bli utdelning. Ja, det kan det verkligen bli. Dubbelklassloppet här. Och Nio Fleming har ett par kusar här. Det är säkert ja, barfota hästar. Det är väl möjligtvis nian här som ser ut att ha gått med någon form av sko här. Och den rankar jag först. Björn upp på den där. Det måste ju vara jätteintressant. Mm. Spår 2 behöver inte vara helt fel. Den rankar jag klart först. Okay. Före 9, 1, 12, 13 har jag tagit med. Och jag tror att det räcker. Ettan spetsar nog här Johan på en gång. Möjligtvis sexan kan pinna iväg lite fortare. Jag är inte säker på de där två i voltstarten. Jag undrar hur många hästarna är ute den här veckan. 10-11 stycken kanske. Okej. Okay. Eller familjen då, så att säga. Mm. Men jag tror det räcker. 9, 12, 13 räcker nog rätt långt här. Möjligtvis sexan. Mm. Mm. Ja, det ser ut som Untersteiner senior och junior har en två viktiga roller på Åby. Ska dela upp den här omgången kanske. Ja. Ja. Nästa lopp kommer ju Bo Falsik ut, den här som vann alldeles nyligen. Det är 2,5 vecka sedan. Samma distans, i stort sett samma spår. Och han förmodligen tar han väl ledningen den här också, men... En jag tycker inte alls har tjänat de pengar som han borde ha gjort, det är Denkos här, Nemo Kilab med Vejo. Ska absolut, förresten, det ska bli intressant att se Vejos hästar som kommer ut till finalen här på annan dagen. Då tar han väl ut de här skjutarna igen. De lär vi vinna rakt ut. Vad heter den? Love Face och de här. Men den här tycker jag är jättebra. Jag rankar den först. Mm. Det måste vara nog med favoriter som vi sa. 9-4-2-6-1. Okej. Okay. Ja, har jag med. Sista loppet, klar favorit igen Johan, West Wing, och visst, det kan väl gå igen, men nu höll jag väl lite grann på att det skulle vara fin bana på lördag här på Åby, så att jag rankade tvåan först. Vi måste ju försöka fälla trean här, den är så hårt sträckad inför sista loppet, så det är inget roligt. Nej, 2-3-4 tror jag gör upp om det, och visst, det är en befogad favorit med West Wing, men... Så stor favorit får han inte vara. Nej. 2, 3, 4, möjligtvis 7 efter den där. Men det hade vi inte råd med på det här systemet. Okej. Okay. Mm. 2100 rader. Mm. Mm. Och skulle jag då göra någon form av pinracer här, en liten enklare variant, då hade jag satt så kallad A-häst på Oktober Kronos. Just det. Mm. Mot Denkos. För att få lite roligare utdelning. Ja. Jag hade inte gått på ettan här, lärlingen, utan jag hade gått på det på. Okej. Okay. Mm. Och där hade kostat 200 spänn någonstans. Ja, men det är väl bra. Det finns ju de som, min svärmor bland annat då, som ville göra ett system med två väninnor. Och hon sa det är lite dyrt med 1000 för mig, för oss. Men, men en 200 kanske man kan lägga, eller 150 spänn. Ja, ja, kan ju prova här och se en snabbis vad vi landar på. Utan att gå en, var en snabb här då. Minst en. Man gör ju tillägg på det där sen. Men A, B, B. Vi tar bort den där. Döper vi till David, säger vi. Ska vi se. Vad sa jag? Inte den i alla fall. Nu låter jag bara A, B, C falla som de gör. Inte Jetset, Bertil. Utan Adam på Denko. Och sen löper vi den till Bertil. Och till exempel då fyran Cesar. Då landar vi alltså på... 284 kronor. 284 kronor. Ja, men då har jag lite för lite C-hästar i förhållande till vad det ska vara. Så att, jo. Men 200 kronor någonstans. Ja. Det är väl den där som blir fel. Lady Monte Cristo, där hade vi felet. Så gör vi. Då ska det nog ner i 200 spänn. 241 kronor. 241 kronor. Där har vi ett system som man kan titta på om man vill spela för lite billigare. En variant. Ja, absolut. Om vi går vidare sen då, så har vi gjort en lite större variant som är lite roligare. Ja.
Det är ungefär samma i första, Oktober Kronos först. Westline i spiken även här. Jag tycker den är jättebra spik. Kanonbra spik. 16.40 också. Där väljer jag då att gardera honom, storfavoriten här. Den var brukar jag säga, Järsefax. Och naturligtvis är det utgång i en grupp. Jag har alla hästar i lärlingarna. Jag la väl till sexan där och även Erik Adelsson, min stora favorit då, naturligtvis. Jag tog alla i DD1. Ja. Och jag la till några till i sista här. Då. Spelar utgångar. Kommer väl här någonstans. Ena gruppen med Oktober Kronos mot 3 och 2 i sista. Fleming och West Wing. Okej. Okay. En ska vinna. I andra gruppen då med, vad han heter, Järsefax streckmässigt här. Vad heter han? Knows Nothing. Ja, Knows Nothing. Mot Denkos och favoriten i sjätte. En av dem ska vinna. Ja, där lägger jag ju fyran. För skulle han förlora tvåan, då drar det ju iväg oerhört högt. Ja, precis. Och då tål vi en sån här fyran. Det är inte så hårt sträckat. Just det. Så att, drömmen för stora systemet är ju att Knows Nothing inte vinner där. Och nian går in såklart. Ja, det är ju fantastiskt. Ja, då har vi chans på bra utdelning. Se hästarna här då, 5-6 i första. Jag har bara lagt sjuan i guld. Och det är möjligt att man även kan göra så, sexan. Ja, och då kostar det ju klart mycket mindre. Ja. Låt jag det vara som det är. Sen har vi C där, ja, en i dubbelklassloppet. Ja. Och sen, ja, ni ser ju själva. Och där. Sen la jag in även kurskraven här. Det här gick på, med den reducering jag har nu kostar 6 500. Ja. Men i och med att jag lägger in lite krav på kuskar då, som jag brukar göra. Tre lopp ska vinnas av Vejo, Fleming Jensen och Johan Untersteiner. Och då har vi redan spiken, så man kan säga att två lopp ska vinnas av Vejo och Fleming och Johan. Ja. Av de tre ska två lopp vinnas eftersom man alltid tar bort spiken. Och då har vi ju då, vi har ju Johan där i första. Ja. Vi har, vad heter den? Vad sa jag nu? Fleming, Vejo och Johan, ja. Vi har de här sen igen. Fleming där, Johan där. Johan där. Och i sista Johan Fleming. Så att, varför inte? Ja, och två lopp utöver spiken till alltså. Ja, jag ska faktiskt ta och poängtera det till de här herrarna som skriver ihop där, att man borde kunna sätta ut vilka lopp det gäller även. Okej. Okay. Att spiken, det förstår, det är liksom någonting man aldrig räknar, varken på kurskrav eller på utgångar, ABC eller vad det nu än är. Men det programmet vet ju om detta. Så det, programmet gör det själv, ja, precis. Ja. 3155 kronor, 96% reducering, gick det ner till. Ja. Någonstans där. 6310 rader blir det med dessa krav som du har gjort då. Precis, men jag tycker en bra spik, Westline i andra. Den i första kan vara en kanonspik också, men det vet vi ju inte riktigt först, vi får se den. Och det absolut viktigaste, kolla vädret, ja. Och vi nämnde ju det lite grann i början där också, att det beror ju lite grann på om det blir kallt och alla tar på sig skor, så ska man försöka ha lite koll då på de som inte påverkas lika mycket. Ja, precis. Jag kan bara ta fram det. Jag har faktiskt lämnat in Åby ikväll någonstans här. Åby. Där, ja. Namnlös. Och man kan ju titta då på de här. Jaha, vad jag nu har det någonstans. Ja, men i alla fall. I det här loppet då, Alame Boko 33% barfota häst. Vi är ju anmält med skor. Då väljer jag att spika fyran istället, som jag tror tar ledningen. När var det Poggio? Ja, precis. Så att vi chansade på det. Ja, ja, men det, nu kommer den här ut lite sent för dem som ska lira ikväll. När går första loppet på Åby? Ikväll? 5:05, va? 5:05, ja. Men det är klart värt att tänka på. Jag trodde själv inte att det var dålig bana. Att det var hård bana som de sa där nere. Jag trodde inte. Jag trodde det var kanonleder. Och man kan också säga att eftersom det nu är, det är ju alltid Åby på torsdag, är det så? Nej, inte alltid, men ofta, väldigt ofta. Jag ska, jag vet när jag hade såna ATG-butiker, då var det ju väldigt vanligt att vi spelade hårt torsdagskvällar. Ja. Ja. Att,
Ja, för det man kan göra då, det är ju att gå in och titta på hur var det ikväll på Åby? Var banorna fina? Även om det kan påverkas till lördag så kan man i alla fall... Ja, man kan ju titta ikväll, precis. Titta på sändningen ikväll, jämför med hur det ser ut på väderprognosen här fredag, lördag. Och sen kan man ju dra sin egen slutsats. Ja, så enkelt är det. That's it. Ja, men det är jättebra, Krille. Vi siktar på att göra, och sen så som sagt ska vi påminna om att vi gör en ny på måndag kväll inför tisdagens extra uppesittarkväll dagen innan julafton, va? Vi kör en egen uppesittarkväll på måndag kväll. Då får du fixa fram en luva eller någonting, Krille. Ja, jag lovar. Jag ska vinna spiken på lördag, ska jag ha luva på mig, jag garanterar det. Det är bra det. Tack så mycket. Hej. Tack. Vi hörs.